Du, mitt liv, det har inte varit så märkvärdigt. Nej, nej, det kan man lugnt säga. Men du har en hel del att stå till svars för. Ja, ja, ja. 1983, ja, i en av dina revyer, ja, så drog du en så kallad dyngfräckis. En dyngfräckis, det kommer, ja, jag, det kommer jag ihåg. Ja. Ja. Kan du göra det igen? Ja då, ja, måste jag? Ja, chefen förstod den inte förra gången. Jag sa, ja, nej, men då tar vi den igen. Ja. Det var två drängar. Och de möttes på apotek i Hallsberg och de skulle hämta ut medicin bägge två. Och den ena frågade den andra, vad ska du ha? Ja, sa han, ja, hönsen har fått något eksem, så veterinären har skrivit ut något salva. Vad ska du ha, sa han till den andra då? Ja, sa han, jag har fått utslag på magen, så jag var hos husdoktorn och han har skrivit ut salva, han med. Och så förväxlades de här recepterna, så de åkte hem med varandras salvatuber. Så kom kvällen, Olle, det var den ena, han tog fram tuben, vet ni, och han tog en rejäl klick och kladda in sig, vet ni, över hela magen. Och kärringen sa, du får inte ta så mycket. Ja, men det står ju på tuben, man ska taga rejält. Ja. Och så kladdade han in sig här nere med, ni vet, på själva verket. Och kärringen sa, där har du ju inga utslag. Det står på tuben, smörj även in pinnen där höna brukar sitta.